det nu är så att man gillar att vara i fred, om det är så att man blir triggad att få höra att det är ohälsosamt att ha en stillasittande livsstil, om det är så att man får posttraumatisk stress av att få höra att man har fel på Twitter, varför hänger man då överhuvudtaget på sociala medier? Det handlar ju om att möta olika människor, faktiskt under ganska okontroversiella förhållanden. Jag läste nyligen en bloggpost som argumenterade mot att man lägger ut träningsbilder på nätet eftersom hon vill vara i fred. Och vissa av er kanske minns att man ville ha triggervarning på universiteten. Välkommen till avdelningen Kränkt av fakta. Det mest extrema fallet måste ändå vara chefen för Center for Inquiry, ett amerikanskt humanistförbund som rent av fick posttraumatisk stress av att bli ifrågasatt på Twitter. En mycket stor del av aktiviteten på sociala medier handlar om lifestyling, vilket betyder kort på mat, träningspass, heminredning och barn. Vissa står ut, andra blir rent av genuint glada över andras väl. Men det är ingen som tvingar någon att man ska vara där. Man kan faktiskt ta en promenad istället, eller läsa en bok.